Ja, men hallå, hallå, han är tillbaka med ännu en live commentary på MU3 episode 12. Ganska säker. Jag är väldigt säker. Jag vet inte, det är mycket kod nu. Mutter, du lägger bara upp kod. Nej, inte bara, men det är mycket. Jag blir mycket nu. Jag har känt faktiskt spela det på senaste tiden. Men det kommer såklart komma upp andra spel också. GTA förmodligen imorgon. För ni som saknar det, va? Var det en granat? Ja, det var det. Jag... Kom igen. Ja, men lite TDM. Carbon, vad heter den? Heter den Carbon? Jag tror den heter det. I alla fall. Ni tar sig er, nu ska vi se. Få Moabs, det är dags. Det är dags! Droppa Moab i live commentary. Vi får se. Nej, dör jag inte då, tack. Woop! Va? Nej, jag dödade dem nästan! Fan vad epic om jag hade tagit honom. Okej, okay. Gå in nu. Mosa in. Vi måste döda alla vi kan hitta. Jag sjunger hela dagen lång tills jag hittar någon här. Hittar ingen här, okej, okay, då får jag fortsätta sjunga. Fan, ni mosar ju på, det är bra team. För fan, jag behöver inte göra någonting, jag kan sitta och fika nu. Jag kan ta det lugnt för en gångs skull, va? Hopp, hopp. Fuck you, Akimbo man. Inga kills idag. Det är så enkelt det kan vara. Bara mosa allt, va? Man behöver bara sikta och sen döda, va? Whoop! Tar vi en snubbe med? Fan, det är jämnt nu. Kom igen, nu får ni kämpa på igen. Kan inte förlora. Ah. Sniper, du kan inte döda mig. För jag är odödlig, säger vi. Så, nej. Pred. Göm, göm, whoop! Nej! Jag var typ 7 mil in i huset. Hur fan kan man dö av det här? Okej, okay, visst. Tack så mycket. Bra. Perfekt. Jättebra. Ta den här. Okej, okay, det var inte kvar. Okej. Okay. Mosa in. Har vi er två som ingenting, va? Det är som ett buffébord. Buffébord överallt. Okej. Okay. Vart är alla? Vart är ni? Oh, bakom dig teamet. Jag räddade dig. Du kan tacka mig sen. Ge mig den lilla lådan. Ge mig den lilla lådan med ammunition i. Okej, okay, vad har vi er? Vad har vi er? Vad fan gör ni här uppe? Kom igen! Lägg av! Får inte sitta där i ett hörn, vad fan? Oh! Fan, nu mosar vi på. 12-2, det är ganska bra ändå. Ganska bra måste jag säga. Oh! Dropshot! Nej! Haha! Totalägd! Jag vill dig också. Kom tillbaka hit! Här är bra till mig. Oh. Specialist bonus achieved. Okej. Okay. Kom hit. Haha. Okej, okay, var beredd. De kommer här till mig. Var beredd. Okej, okay, han är odödlig. Vad fan? Så ja. Okej, okay, jag går runt. Gå in i mitten, jag går runt. Inte den vägen. Okej, okay, var beredd. Woo! Woo! Spring! Göm! Hejdå, vi hörs sen, ha det bra, hej. Fy fan att det fortfarande lever. Det är sjukt. Fan, vi spånkillar ju de här. Det är ju hejdå med allihopa. Okej, var beredd. Nej, inte idag. Skjut inte mig idag. Men gå här nu, gå här. Nähä, gå inte där då. Där har vi någon. Whoop. Sprängs med din Deadman's Hand, för du kan inte spela det här spelet. Man kan inte köra med Deadman's Hand, kom igen. Man måste ha lite värdighet. Du med, hörnpojken. Spring så fort ni bara kan, jag kommer döda dig varje gång. Spånar ni fortfarande här? Ja, det gör ni. Går ni på fällan igen? Vad håller ni på med? Ni går på samma fälla. Ja, det är totalt värdelöst verkligen. Hur kan man bara, okej, okay, han dör med en gång. Då kan man gå där igen va? Nej, det funkar inte så. Det är väldigt osmart. Var är en... Oh! Nej, inte döda mig idag. Inte idag. Får ni göra imorgon. Kom igen, visa dig.
Jag springer runt. Flytta på dig, mates. Sitt inte där och såsa. Vi behöver dig på krigsfältet. Alla bara ska sitta och såsa igen. Jag fattar inte varför. Det är ingen gräddsås vi har här, liksom. Okej. Gå in. Nej. Men så dör han. Så klart att du dör. Korkat move. Ooh, Moab. Web. Ja, precis innan det var slut med. Kan man ha mitt tur? Ja, det är fan. Alltså, det är bra matchen då. 32-2. Jag vet inte hur snabb den här Moaben var. Jag tror de var ganska seg. Men jag gick ju inte efter världens snabbaste, som sagt. Men då var ändå Moab i livecom. Och jag pratade om såser och gräddsås och folk som satt i hörn och inte körde med, ja, kampar, snipers och allt möjligt. Jag vet inte, ganska bra live-kommentarer måste jag säga. Min första Moab också i live-kommentarer, det är jag ganska säker på. Men, i alla fall, jag hoppas ni gillar den här videon. Mycket kod, men det kommer upp GTA imorgon, så kommer det faktiskt komma en ny Let's Play alldeles strax, hoppas jag. Jag är inte helt säker, men förhoppningsvis, vi får se. Jag tror det. I alla fall, jag hoppas ni gillar videon helt enkelt, så får ni ha det så bra, så hörs vi i morgon igen. Hejdå, hejdå.